Magnus Bolin, Gotlandsägg. För att ha byggt upp ett företag från grunden och ständigt legat steget före i branschens miljöarbete. Näringslivsmedaljen instiftades 1982. Den hedrar berömvärda individuella insatser inom svensk näringsliv. Belöningarna utdelas årligen för ledarinsatser på ägarbasis eller förslag från landshövdingar eller andra ledamöter i sällskapet. Ödmjuk men otroligt stolt. För det är sällan man får, som ledare så får man sällan någon cred för det man gör, utan oftast ramlar man in i problemlösningar, så att det är kul. Jag gick på lantbruksskolan nere i Skåne och fick för mig att jag skulle igång med slaktkyckling, och då var det ju debatten om att slaktkyckling inte var hälsosamt, det var campylobacter och allt möjligt. Och då hade vi köpt en fastighet, jag och min föräldrar, och utifrån den fastighetsaffären så blev det olika omständigheter, vilket resulterade att jag började med värphöns istället för slaktkyckling. Och det var en häftig resa. Och då på den tiden så var ju politiken att djuren skulle ut ur burarna, och det anamnade vi och vi körde jättehårt, och det har varit vår framgångsfaktor. Vi har försökt att läsa marknaden, det har vi varit duktiga på att läsa marknaden. Jag har varit med och påverkat en bransch. Jag har varit med och påverkat en bransch att gå mot en djurhållning som främjar djurens beteende. Jag har varit med och driver det i 30 års tid. Det tycker jag är roligt. Jag är ju aktiv i vår branschföreningsstyrelse och tycker det är kul att sitta där. Och det är ju hållbarhetsfrågorna alltid. Och det har varit så, och historiskt har det varit mycket djurskyddsfrågor som jag engagerar mig i. Och det kommer att vara så framöver också. Vi har ju antagligen, även fast Sverige ligger långt fram, så har vi antagligen bara skrapat på ytan. Så det är det som jag tycker är roligt, att kombinera business med någon form av idé om att det går att göra saker och ting bättre, att det går att göra det schysstare på allt sätt och vis. Mitt främsta råd är att man har några bra bollplank. Absolut inte bara de här kompisarna som dunkar in i ryggen, utan några kloka tjejer och killar runt omkring en som liksom ifrågasätter, vänder lite ut och in på tankarna. Det är det absolut viktigaste. Folk man har förtroende för som man kan bolla med, det är jätteviktigt. Jag hade aldrig varit där jag är om inte jag haft människor och min omgivning jag kan lita på. Det är en ganska cool tavla bakom ryggen, och den kräver egentligen att man zoomar in den, för den är så klurig så att den är superhäftig. Och det är en gotländsk konstnär som heter Palten som har gjort det. Privatägt, entreprenörsdrivet, ägarlett bolag. Den andan finns i bolaget hela tiden. Det är människor, det är våra partners som gör jobbet. Vi trivs tillsammans och vi ser till att vi har nödiga kunder i andra änden.